Jaha, ja, mina kära damer och mina älskade herrar. Då har vi kommit fram till den minst sagt viktigaste detaljen i skidåkningen. Utförsåkningen. Den absolut skönaste åkningen. Det absolut bästa som finns. Efter man har åkt en lång backe uppför, då får man ju ställa sig i fartställning utför. Och varför ska man då stå utför som en kratta för? Nu säger jag inga namn, men Justina Kowalczyk. Kom igen nu, kör vi utför! Där är vi på skitmycket! När Kowalczyk kommer, hon är inte heller känd som den mest stabila skidåkaren. Ändå hygglig insats här. Ja då. Ja, förstår ni vad jag pratar om? Det tar ju så jäkla lång tid att gå upp. Men det tog ännu längre tid att komma ner. Därför är det viktigt att man gör på ett bra vis och inte som... Ja, vi har ju en italienare till exempel. Nu säger jag inga namn, men... Pille Kotter. Sätter sig där på arslet. Nu har vi tagit lite utländska åkare. Vi ska titta lite mer inhemskt också. Vi har en tjej som har vunnit Tour de Ski en gång. Hon står ju jävligt bra ut för dem. Men det kan se ut så här ibland. Nej! Nej! Är alla saker hela? Ja, skidor och stavar. Och hon... Jajamän. Och då har vi ju faktiskt SM-banorna 2013 i Falun i år. Det var ju några som stod på arslet där och jag ska väl inte sticka under stolen att jag inte var en av dem. Utan jag ska försöka göra en liten repris här på vad som hände i kvartsfinal. Ja, nummer 4 under svenska mästerskapen i längdskidåkning 2013. Oj, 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 där har vi murpan åker av. Nej, Robin, det är Robin Bryntesson. Nej, nej, nej. Aj, aj, aj. Alla. Och framförallt så ska jag lära er nu det jag lärde mig av min gamla tränare Bengt Statin på skidgymnasietiden. Han ställde sig upp på skrivbordsbänken, sen tog han armbågarna och satte dem på knäna. Sån! Och 90 grader, huvud ner mellan benen, tycker jag. Då har du en jävla riktig fartställning, det ska jag tala om för dig. Och står du så, då kan du omöjligt ramla. Hörs, hej!